De stora europeiska varven, Chanot, Beneteau och Bavaria, de producerar tusentals båtar om året och båtarna säljer också som smör. Men det finns fortfarande små varv som satsar på kvalitet och design. En av dem är Diva. Och nu ska vi träffa konstruktören Bernt Lindqvist och titta på den nya uppgraderade Diva 35. Det ska bli spännande. Häng med! Ja, nu ska vi gå in till Bernt här och fråga honom lite grann om Divan. Kom med! Det är lite skumt här. Det här de sitter. Tjena! Hur har du det? Det är bra. Ja, Bernt Lindqvist. Du är ju gammal i gamet här och du har ju ritat många båtar. Ja, är det så? Ja, vi byggde ju jollar. Byggde 470-jollar, flippjollar och så vidare. Utvecklade dem. Vi gjorde ting som heter Pokus väldigt tidigt. Men om vi tar divorna från början, alla divor från första som kom 82 och som för övrigt vann sin klass i Gotland runt förra året, så har ju målet varit att skapa lättseglade båtar, lätthanterliga båtar som ändå går fort så att säga. Och vägen dit är att skapa extremt lättdrivna skrov och att inte hänga på för mycket segel för att få svårhanterade båtar. Och det tycker jag det gäller hela serien, även de nya båtarna. Smidiga, lättseglade, snabba båtar, det är målet. Mm. Lågvikt är hög fart. Det är därför vi valde den här båten, performance-modellen. Där de har förenklat att kunna plocka bort delar av båten som man inte behöver när man ska kappsegla. Vi ska se hur mycket det blir. Okej, här är lite av det. Sen kan man ju fortsätta och plocka kastruller och skruvmejslar och bara hål i tandborstar och allt möjligt. Men nu tycker jag att vi är klar. Nu är båten klar för att segla. Kom ombord. Nej, det är ingenting. Man låtsas att... Att det är tungt. Jag ska ta i så det smakar björnskit i käften. Ska vi ta förseglet? Nej, men det är ganska enkelt. Den här rullen är ju väldigt fin. Så focken var ju otroligt lätt att rulla ut och rulla in. Jag förstår också Bernt, han berättar ju att nu är den här typen av segelsättning man kör. Att det är man har en flytta fram förtriangeln, alltså förstaget, för att få lite mera segelyta på förseglarna. Och så har man en självstående fock, vilket gör att det är väldigt bekvämt. Ja, men den här båten är ju optimerad också för kappsegling. Och då är vissa detaljer som är viktiga. Här har de flyttat tillbaka storskotsvagnen för att få lite bättre verkningsgrad. Så den är längre tillbaka än vad det är på kanske mera familjebåtar. Där man tycker att vagnen är i vägen för umgänget i sittbrunnen. Oj, oj, oj. Undrar, hur högt var den här bron? Alltså. Jag vet inte sjutton med grejer här. Vad sa han, Bernt? Ja, vi kör, va? Ja, vi kör. Hjälp! Ja, det var ju på håret. Nu börjar det blåsa lite här. Ja. Gustavo Lumière. Han tycker det är bra fäste på det här däcket. Jag är ju kapten ombord, så jag går ju aldrig upp på däck, så att jag har ingen aning. Ja, det är härligt med den här, för fort man får en liten vindökning så pyser den iväg. Men det är klart det är bra tryck i det här, om man tittar på storseglet. Det är en ordentlig akterrunda med genomgående latte, vilket gör att man får mera segelyta. Ja, det här är trevligt med en ordentlig travare. Gå långt upp. Bra för att trimma storseglet. Ja, nu ska vi slå! Också skönt med den här uppsättningen med självslående fock, att det är bara att slå. Tjong. Nu slår vi. Tar vi hem lite där. Kaffe sa du? Ja, jag kommer. Ah!
Vem fan har placerat den här vinschen? Det är fullständigt idiotiskt. Ja, man fastnar ju bara i den. Den ska ju vara där framme eller någonting. Trams. Alltså, en man ska kunna klara att hantera båten. Och det innebär att alla funktioner är dragna till Rorsman. Allting finns där som en instrumentbräda vid styrman helt enkelt. Inga andra vinschar än de här två centralvinscherna är med som standard och behövs inte. Sen är det alla funktioner, alltså att man sitter bekvämt som rorsman, att det funkar med stöd när det kränger, man står på rätt sätt och så vidare. En ergonomisk och fungerande rorsmansplats helt enkelt. Ja, en annan detalj också som är skön när man står och styr här när det lutar, det är de här fotstöden. Här sitter man också bekvämt. Man ligger och finlirar här. Det är väldigt mycket det handlar om på segelbåt och konstruktionen runt. Där man sitter och seglar. Man ska ju stå här några timmar. Här har de tänkt till lite grann, konstruktören. Här sitter man ju väldigt bra under när båten lutar. Den lutar inte så himla mycket. Lite grann här i en platå kan man sitta. Och sen kan man sitta lite längre ut. Här sitter man ju som en kung. Som en prins i en bagarbod. Det är bra. Och den är så välbalanserad. Man kan ju bara släppa ratten. Okej. Okay. En detalj som jag tycker är bra. Det är den här luckan. Det blir så himla mycket tampar när allting är neddraget på samma ställe. Då bara slänga ner den där. Och så stoppar man ner dem där. Ja, nu ska vi sätta den här Code Zero-en. Men det är, han är slö han på fördäck. Det är 6 knop nu och det blåser 4 sekundmeter. Det är helt underbart. Det här är den här Code Zero. En genacker som är som en plant skuren. Det går som en raket. Här har vi bridge deck. Där drinkarna serveras på eftermiddagarna. När man kommer in i båten så blir man ju slående av den här salongen. Och det är ju lite okonventionellt. Där konstruktörerna har utnyttjat hela bredden på båten. Och det är den här runda soffgruppen. Det ser nästan lite latcho ut. Och i 35an så passar helt enkelt den här runda sofforna bäst. Jag får ut flest sittplatser, bekväma sittplatser. Det finns inga döda hörn, du sitter lika bekvämt överallt. Du sitter 8 personer runt bordet i den här 35-fotsbåten. Så att det är funktionen som styr de runda formerna. Sen blir det ju ganska vackert att titta på. En pentrut är gjort för att du ska kunna stå på havet, få stöd. Så på köpet kan man säga så får du ju arbetsytor och mer stuvutrymmen. Ja, sen det här är en detalj som är lite rolig. I den här soffan. Man tycker att man borde utnyttja det här för kojor också. Men det går ju fasen inte att ligga som en gammal... så här. Nej, det funkar inte. Det är ju pundigt kan man tycka. Men här är tydligen någon som har tänkt till. Jag undrar vem. Och så tar man bort de här. Ja, jag vet inte riktigt hur man gör. Men här i alla fall. Och då blir det en koj här. Och så gör man ju samma sak på den här sidan. Ja, nu är jag i akterruffen här. Det är ganska bra kvart faktiskt. Och så är det finaste av allt att man kan komma upp. Har man koll på gubbarna som är på däck. Skota hem era jävlar! Här är en liten sittplats. För det just när man är ute och seglar. Och ska byta om och sätta på sig kläder och grejer. Så är det svårt att sitta någonstans. Men här sitter man jättebra. Särskilt när båten lutar. Här kommer man in till en annan akterkabyss. Akter. Och här är också toaletten. Så jag går ut här så ser ni den. Nu får ni inte se längre. Där är toaletten. Här finns också ett handfat och en dusch. Och sen så går man in här till akterhytten. Här är en sjökoja. Jag ska försöka komma upp i den. Ja, det är inte så lätt. Ja, och det här är också en räddningslucka. Man ska komma ut härifrån. Åh, fy fan. Jag sitter fast. Det här är ju inte med. Jag undrar om tjocka Lasse skulle göra det här. Åh. Nu är jag fri.
Nu är jag fri. Okej. Okay. Ja, vad är då skillnaden mellan en sån här båt från ett litet varv och en från ett stort? Ja, skillnaden är att man kan påverka mer. Man får en båt som sticker ut, som är annorlunda. Och man har en närhet till konstruktören. Det är ungefär som att köpa köttet direkt från bonden eller köpa det på Ica. Det är känslan många gånger. If I see you